Nästan alla svenskar ser att läget är allvarligt. I Sverige har en av tusen dött i corona. 9667 9 667 människor, för att vara brutalt exakt. Vi är många som har förlorat en familjemedlem. Nu måste den svenska strategin förändras, för smittspridning stoppas inte av allvarligt tonläge på presskonferenser. Och det blir inte bättre. När de som predikar för andra inte själva lever som de lär? Det är ofattbart att ingen i regeringen visste om att chefen för Sveriges krisberedskapsmyndighet lämnade landet mitt i krisen. I andra länder skulle det fått konsekvenser för fler personer än chefen på resan.